Det blir 0-0 mellan Spanien och Sverige i den här EM-premiären i Sevilla. Och nu kommer vi direkt att gå till Malmö och vår reporter Victoria Berggren som är omringad av en hel del svenska fans. Victoria, vad säger man om den här 0-0-premiären som det blir? Ja, vad säger man? Det har ju varit en väldigt underlig match att följa. Från att ha gått att man oftast kanske hejar och skriker när det är ett vass läge eller så, till att här har varit mest liv när det är en rensning eller när Robin Olsson fångar bollen och lägger sig ner. Så att ja, det har ju verkligen märkt att 0-0 har varit ett viktigt resultat för Sverige, det kan man ju lugnt säga. Är de nöjda med 0-0? För att det var ju lite delade meningar med dem du pratade med inför. Ja, vi ska se. Jag har ju med mig de här igen så vi får väl höra vad de säger. Vi får se, här vi har Robin och Hamza med mig igen. 0-0, vad säger ni om det här resultatet? Ni som tittar innan sa jag 1-1 så är jag nöjd. 0-0, fortfarande nöjd. Otroligt besviken på Berg. Jag försökte hypa honom och säga you can do it, men you fucked up. Alltså förlåt, man ska inte svära. Men han tabbar sig rejält. En av väldigt få målchanser vi får. Helt fri, onside. Och missar. Och sen så tar man ut Alexander Isak på det. Som har levererat gång på gång på gång. Men det positiva att ta med mig är Robin Olsen. Man of the match. Helt klart. Sjuka, sjuka räddningar. Det är han som håller Sverige vid liv. Helt okej defensivt spel. Men fortfarande besviken på Bergs avslut. Och att man tar ut Isak. Jag förstår inte det. Jag förstår inte det. Och sen har vi Robin. Vad säger du? 0-0. Ja, men jag håller med Hamza med allt han säger, givetvis. Jag tycker att vi är lite fega i första. Återigen pressspelet lite för mesigt, ligger för långt ifrån, tänker bara ytor. Också sjukt besviken på bytet av Isak. Jag förstår inte det heller. Måste våga lite mer, Janne, i nästa. Alltså, om, nu, du lyssnar. om du lyssnar. Nej, men våga mer, helt klart. Och man märkte ju också här på stämningen, det blev ju helt plötsligt väldigt mycket hejarop och man stod upp här så fort Sverige rensade bollen. Är det en fotboll som ni brukar tycka om att heja på? Du vet, man tar det strået man får när Sverige spelar på det här sättet. Som Robin Olsen får bollen och ösa tid genom att lägga sig ner. Då får vi fan fira det, vi får inte fira något mål. Så vi tar det lilla vi får, så då tar vi det helt enkelt. Men ja. Ja, men helt klart ju. Alltså ett offensivt inkast eller Robin Olsen tar bollen. Vi måste ju fira det bara. Är det några positiva glimtar i Sveriges offensiva spel? Alltså, Alexander Isak, ännu en gång. Vad fan håller Jan Andersson på med? Hur tar man ut honom? Jag fattar inte det. Jag fattar verkligen inte det. Spanjorerna till och med snackade inför matchen att det är Isak man är rädd för. När han fick bollen blev det alltid någonting farligt. Han gjorde alltid någonting. Tre spelare i straffområdet, han fintar bort dem för ett läge. Tar man ut honom i 65 eller 68, vad det är. Han är i alla fall det positiva jag ser. Jag kan bara hålla med. Alltså, återigen, Isak var den bättre spelaren offensivt. Det var han som vågade hålla i bollen. Kunde hålla i bollen när vi väl fick bollen uppe på offensiv planhalva. Nej, Isak ska spela mer. Helt klart. Och hur ser ni här nu framöver på Sveriges gruppspel? Vad tror ni? Lyckas man hålla nollan mot Spanien, skitbra. Ja. Men nu måste man göra mål. Det räcker inte bara med att få tre oavgjorda matcher. Det är Slovakien och Polen. Ja. Mål måste ske och sen hålla nollan på det. Då kan vi börja snacka. Ja, men det här känns, alltså 0-0 mot Spanien känns som en vinst. Alltså det här är otroligt viktigt. Faktiskt. Det här ger oss verkligen möjligheten att avancera i det här mästerskapet. Ta nu den här, Janne, och våga. Och om man bortser från det sportsliga, kvällen här, det har ju bara strömmat in folk. Det har ju varit hur mycket folk som helst. Vad säger du, Robin, om kvällen här? Ja, men jag tycker att det har varit helt magiskt. Alltså, jag ryser kroppen bara jag tänker på det igen. Vi, grannar, barn, hundar, vänner sluter upp till en härlig fotbollsmatch. Alltså, unga som gamla älskar det. Alltså, jag bara älskar det. Ja, men toppen. Jag får tacka er så hemskt mycket. Och så, ja, då fick ni en rapport här från Malmö. Och så över till er här i Stockholm. Tack så jättemycket för den härliga rapporten, Victoria. Och med det så säger vi tack till Malmö och så går vi till Spanien för vi vill såklart höra dina tankar, Filip, som har sett den här matchen på plats. Det blir 0-0. Vad är dina spontana känslor?
Att vi precis har bevittnat miraklet i Sevilla, för det var så det kändes under hela matchen. Hur kan Spanien inte få in en enda boll med all det bollinnehavet, allt det anfallsspelet de har, så blir det ändå 0-0 i den här matchen. Det är riktigt galet att den här matchen slutar mållös, för vilket otroligt övertag Spanien hade i den här matchen, och man märkte... Nöjd eller? Några nöjda, några lite missnöjda. Vi kan väl säga att de spanska supportrarna här är inte speciellt nöjda med 0-0. De visade sitt missnöje väldigt mycket under den här matchen med de svenska maskningarna. Framförallt i andra halvlek så var det väldigt mycket burop och vissel så fort en svensk la sig ner eller väntade lite för länge med ett inkast eller en frispark. Så att de spanska supportrarna lämnar nog väldigt frustrerade Olympiastadion här i Sevilla. Ja, men jag tänkte komma till det. Hur var det på arenan? För det var ju prat mycket innan om att spanjorerna skulle höras mest, men att svenskarna skulle försöka svara tillbaka rätt bra. Var det liksom Spanien även på läktarna? Ja, här får vi vara ärliga som svenskar och säga att spanjorerna vann läktarkampen rätt klart faktiskt. Vi satt i och för sig precis mitt emot den svenska klacken, så vi hade ändå långt till deras sånger, men de spanska supportrarna höll igång hela matchen, framförallt på slutet, och skapade ett väldigt bra tryck. Det märktes inte så mycket att det inte var fullsatta läktare här, men de spanska supportrarna, de gjorde det väldigt bra. De var bättre än de svenska, får vi ändå erkänna, även om den gula väggen gjorde så gott de kunde med sina förutsättningar. Fans som har gått förbi det där, har du hört några reaktioner? Vad tycker de om den här poängen som det trots allt blir? Ja, folk verkar mest tycka att det är kul att det finns en tv-kamera här. Men spontana glädjerop från svenskar, framförallt är de som är väldigt nöjda. Spanjorerna går mestadels med sänkta huvuden efter den här matchen. Verkar inte tycka att det var speciellt kul att, så att säga, bara få med sig 0-0 efter premiärmatchen mot Sverige. Svenskarna, de som är här, extremt glada. Spanjorerna, inte lika nöjda. Men det måste ju vara ett oerhört bra resultat för svensk del när man tittar vad som komma skall. Extremt bra med tanke på det som vi fick se klockan 18 idag när den andra matchen i Sveriges grupp spelades, Polen-Slovakien. Där var det ju seger för Slovakien i den matchen, vilket ju är extremt bra för svensk del, eftersom att vi ändå får säga att på pappret så är ju Polen den stora utmanaren bakom Spanien till andra platsen. Så att vägen ligger verkligen öppen nu, och det är stor press på Polen inför nästa möte. Det kan nog gynna Sverige också, som tar med sig en rejäl bonuspoäng från den här premiärkampen. Tackar för den rapporten, Filip. Nu ska du få fortsätta att jobba, och vi vill ju såklart ha reaktioner från de svenska spelarna. Allt om det kan ni såklart läsa på Sportexpressen senare under kvällen. Nu så riktar vi blickarna till Solna, där vi har haft vår reporter Ibrahim på plats. Där pratade vi innan om att de tyvärr fick lämna med drygt 20 minuter kvar av matchen. Hur var egentligen stämningen när fansen tvingades gå? Ja, Frida, tänk dig, Marcus Berg hade precis missat ett jätteläge. Och så plötsligt släcks alla tv-skärmar. Klockan var ungefär 22:25 när hela O'Learys i Malmö-Skandinavia stängde ner och alla fick lämna. Alla drog ett djupt suck, om man säger så, men lämnade med sura miner, det ska sägas. Därefter lämnade de faktiskt inte köpcentret, utan de gick och satte sig här bakom mig, tog fram mobiltelefonerna och såg matchen. Och så man hörde ju liksom, när jag var kvar där uppe, och så hörde man liksom ett stort jubel, och då var det där med Robin Olsen räddningen i sista minuten. Så det var trist att liksom 22:30, men alla förstod det, och ja, det var som det var. Men hur har stämningen varit i övrigt då på det här Camp Sweden som finns i Stockholm? Det har varit jättebra alltså genom hela matchen, redan från första halvleken när Sverige började spela upp sig lite efter den spanska pressen, och man hörde några skrek liksom på Isaks målchans i första halvleken. Men alla trodde liksom att det här kanske
kommer inte hålla hela vägen att Sverige håller 0-0. Men nu gjorde de det och nu har de fått en poäng här i premiären. Och när jag var på väg ner hit så passerade jag två vakter som ser till att hela köpcentret är tom. Och då frågade jag, vad tycker ni om resultatet? Det enda jag fick var tummen upp. Jag vet inte om de hörde min fråga riktigt. Vi tolkar det som att de hörde din fråga och att resultatet var tummen upp. Men du, tusen tack för rapporteringen ikväll. Så får vi se om vi hörs lite längre fram. Nu har jag fått sällskap här i studion av Sportexpressens Anna Lavdic. 0-0, Spanien-Sverige. Trodde du det på förhand? Jag var ju optimistisk inför matchen och trodde väl att vi hade chans att rubba dem. Om man ska gå hur införsnacket lät så är jag väl kanske inte så överraskad. Men med tanke på den svenska insatsen totalt sett i första halvlek och offensivt och så kanske man är lite överraskad över att Sverige ändå lämnade här med 0-0. För att det var ju ändå ett Spanien som dominerade, som pressade tillbaka Sverige stora delar av matchen. Och de hade ju såklart tillräckligt med målchanser för att göra minst två mål i den här matchen. Jag tänker framförallt på Robin Olsens två matchavgörande räddningar. Den första från Dani Olmo i början av första halvlek där. Den andra på tilläggstid i andra halvlek. Sen har ju Alvaro Morata ett friläge som han bränner också. Så att jag menar, bara där är det ju nästan tre, eller det är ju 300% chanser. Spelmässigt så var det ju inte särskilt bra. Så att ur det perspektivet så var det väl kanske lite överraskande att Sverige ändå lyckades hålla 0-0. Men det känns också lite som att det är två väldigt skilda halvlekar om man ska vara helt ärlig. Sverige var ju totalt utspelade i princip i första och bjöd ändå till lite grann i andra. Ja, första halvlek var inte bra på något sätt alls. Ingenting stämde. Det var ju bara Robin Olsen som höll någon form av anständig landslagsnivå med sina räddningar, och det var ju han som höll kvar Sverige i matchen medan de andra gjorde sitt bästa för att hitta sig själva någonstans. Sen i andra halvlek så snackar man ihop sig, och där måste man väl ändå kanske anta att det är Janne Anderssons ledarskap som gör att man lugnar ner sig i situationen, spelarna får snacka ut och de hinner korrigera det som inte funkar i första. Och i andra halvlek så tycker jag ändå att Sverige totalt sett spelar upp sig. Det är många spelare som går från en geting till två getingar. Och de här som ändå är och snuddar på högre betyg, som till exempel, vi gav Robin Olsen fem getingar. Han var ju helt överlägsen idag. Tycker också att Victor Nilsson Lindelöf hittar kanske två nivåer till i andra halvlek. Alexander Isak är ju den bästa offensiva spelaren. Chansen i första halvlek, och sen har han ju fina aktioner i andra halvlek. Där framförallt kanske en framspelning där till Marcus Berg som borde ha gett Sverige 1-0. Att han blev utbytt där är också väldigt konstigt, men nej. Det är som du säger, två skilda halvlekar, men sammantaget ett otroligt bra resultat för Sverige i fortsättningen. Men det känns som att man är lite nöjd såklart med ett poäng mot Spanien, men man känner också att det fanns ju en tendens till att eventuellt kunna göra någonting, och då väljer Janne Andersson att byta ut Alexander Isak. Kan du förstå varför han gör det? Jag kan förstå varför han gör det. Jag skrev själv att det var Jannes konstigaste byte sen han tog över som svensk. Många med dig, vad man kan läsa på reaktioner. Ja, och så var det väl vissa mothugg där. Men det är klart att byta ut en Isak som var som allra hetast där och då. Det kändes ju nästan som att Sverige var nära att göra 1-0 med Isak på planen. Det jag kan förstå och som jag inte kanske förmedlade, det var väl att jag antar att Janne Andersson ville ha in lite piggare ben. Spelare som orkade springa med en kvart 20 kvar. Och ta in Claesson och Robin Quaison då som var väldigt pigga. Det, ur det perspektivet så är det ju fullt rimligt.
med tanke på hur mycket Berg och Isak fick slita under tiden på planen. Så att ja, lite rimlighet ändå kanske. Tar man med sig något mer än en poäng från den här matchen skulle du säga? Men alltså en försvarsinsats ändå tycker jag, och en mentalitet där man orkar stå pall. Jag menar, det är många gånger under de här under den här matchen där Sverige är tillbakapressat, där man inte har kontroll vet inte riktigt, och det är Spanien som driver spelet, men att man ändå lyckas liksom kravla sig ur det där på något sätt och fixa 0-0, det tyder ändå på med ett fortsatt starkt kollektivt lag och en bra mentalitet. Så att jag skulle säga att det är väl de två aspekterna som man kan bygga vidare på. Men sen såklart tycker jag att det finns flera individuella prestationer som sticker ut. Spelare som Sverige kommer behöva den här turneringen. En Lindelöf i bra slag. Han gör en jättefin försvarsinsats idag. Samma sak med Robin Olsen. Vi behöver ha honom riktigt bra i det här EM:et. Och det som vi har väntat egentligen på, det är väl att se Isak explodera, och hans insats idag tyder väl på att han är på väg att kanske få sitt stora internationella genombrott här den här sommaren. Men Spanien då, vi pratade lite om det innan att man inte riktigt visste vart de stod och sådär. Blev du förvånad över matchbilden? För ärligt talat kändes det ibland som att man satt lite med hjärtat i halsgropen, att det var så här, snart blir det mål. Ja, i första halvlek framförallt, då hittade ju Spanien dels vägar runt på höger och vänsterkanten. Man kom även genom centralt och det var ju väldigt oroväckande. Och så hade man ju hot när man slog inläggen också på sina spelare. Men i andra halvlek så tycker jag ändå att de mattades av lite grann. Man får lite bättre kontroll på den centrala ytan tycker jag i Sverige med Ekdal och Olsen. Och jag tycker även att Sverige får över Spanien, det som vi pratade om inför snacket lite grann, att Sverige får över Spanien på högerkanten där Lustig och Seb fick jobba extremt tajt ihop. Det kunde skapa ytor för Sverige att kontra på. Så att det är klart att jag tror att det kommer bli en tuff kväll och en tuff morgondag för Luis Enrique, för det här är ju såklart underkänt för Spanien. Vi fick ju en liten rapport förut från Filip Gadd som befinner sig i Sevilla och har sett den här matchen mellan Spanien och Sverige. Men han har också tagit lite reaktioner från de svenska fansen på plats där, och vi vill såklart höra vad de tycker och tänker efter 0-0 mot Spanien. 0-0 i premiären mot Spanien, känslan nu? Det är som hittat. Vi tar med oss det och vi springer vidare helt enkelt. Som hittat, säger du? Ja, på förhand hade jag tagit det här alla dagar i veckan. 0-0 i Spanien, det är julafton. Hur var känslan inne på läktarna? Det var bra drag från de spanska supportarna. Alltså, de försökte, de gjorde sitt bästa, men någonstans känner jag så här, vi i Sverige vann även läktarvinsten. Alltså, vi tog över och vi gjorde vårt jobb och vi gjorde det bra liksom. Svårare än så var det inte. Du där bak, vad säger du om matchen? Alltså, bästa 0-0 matchen jag någonsin sett. Jag tror att partiet stod muy bien. Vad tror ni om resten av mästerskapet för Svensson? Ja, men det är drömmen om guld såklart. Vi kommer vinna den här skiten. Det är helt säkert. Vilken spelare gjorde extra bra intryck på er då? Alltså alltid Alexander Isak. Sen tycker jag att Danielsson, alltså trots att han är djurgårdare, så alltså jag tar bule från honom. Så enkelt är det. Han gör sitt jobb. Vad händer nu ikväll? Blir det till att fira den här poängen eller? Ja, det blir det. Det hoppas jag. Och försöka och ha det kul med spanjackorna liksom. För att jag tycker vi ska vara nöjda med någon av båda lagen idag faktiskt. Nöjda svenska fans där på plats i Sevilla alltså efter 0-0 mellan Spanien och Sverige. Två matcher återstår i den här gruppen. Annel, vad har du för känsla nu efter första matchen? Nu är det ju vidöppet med tanke på att Slovakien vann, att Polen åkte på pumpen och står på 0 poäng. Och att Spanien bara fick 0-0 mot Sverige. Så har ju all form av tippning redan gått käpprätt åt pipan här, känns det som. Att man trodde ju att Spanien skulle ha ett grepp efter en spelad match.
Men nu är det vidöppet tycker jag. Och Sverige har, nej men Sverige har, kan lika gärna vinna gruppen, ser jag nu. Jag menar, Slovakien och Polen. Det är två matcher som Sverige, ja men framförallt mot Slovakien så är man ju, jag ser Sverige som favorit. Med tanke på hur Polen spelade mot Slovakien idag så tror jag att Sverige kommer kunna rubba på dem också. Så att det är vidöppet verkligen. Och de svenska chanserna till att ta sig vidare från den här gruppen, de har ju bara ökat ännu mer. Så att jag tror att de som är mest nöjda, bortsett från Slovakien då, det är ju nog Sverige och Jan Andersson. Mm. Och på de kommande två matcherna så kommer du finnas på plats och bevaka där istället. Det ska bli kul, va? Det ska bli riktigt kul. Det blir Göteborg imorgon och sen avresa till Sankt Petersburg här mot slutet av veckan. Så det ska bli riktigt kul faktiskt. Mm. Så att då betyder det att jag inte kommer ha Anel med mig i studion på fredag. Så jag säger tack för idag. Kul att du var här. Och vi tänker väl att vi lämnar här ifrån studion och påminner om att det är på fredag Sverige spelar nästa match. Det är mot Slovakien. Den matchen är 15.00, men vi drar såklart igång lite tidigare. Hoppas vi ses då. Tack och hej!